Ja, Henrik Ljungberg heter jag och är överläkare på Astrid Lindgrens barnsjukhus på lung- och allergimottagningen. Och jag ska gå igenom då lite spirometri. Det vi ska gå igenom idag är ju dynamisk spirometri till skillnad från statisk spirometri som innefattar såna här boxmätningar och kroppsspecifismografier med lungvolymer och sådär. Så ska vi inte prata om det, utan vi ska prata om vanlig dynamisk spirometri som man gör på mottagningen. Lite grann om bronkdilaterande lungfunktionsmätning, och så blir det patientfall, och så blir det tid för frågor på slutet också. Och ja, men lite grann om spirometri då. Ja, det är ju liksom varför gör vi spirometri? Ja, men det är väl det som går att göra liksom. Man tänker så här, hur ska vi mäta? Ja, men vi gör så att vi ber patienten andas ut och så mäter vi det. Och då det var så det började. Även det. Ser ni min pekare här? Bra. Och ja, då är det här är det första översta här, AI, liksom hur man då började med spirometri, hur man såg då, tittar man liksom över tid och så utandningen. Och den kurvan finns ju med på många av era spirometrar också. Och har ju blivit aktuell då för att man ska kunna se, en del tycker det är bra, för då kan man se att man andas ut hela vägen här, att då inte att det finns luft kvar. Men oftast den som används mest är ju flödevolymkurvan som är här B. Och då är det ju utandad volym nu på x-axeln istället. På y-axeln så är det flödet som är alltså volymen delat på tid. Hur fort luften som andas ut åker, alltså i liter per sekund. Och då vet ni att det blir som en här. Vanlig tidalandningen är väl här ungefär, och sen gör man en djup inandning och en kraftfull utandning. Vi ska inte prata så mycket om tekniken, hur man gör, för det är ni ju ofta väldigt bra på liksom redan. Men då ska vi prata lite mer om tolkning och måtten. De måtten som vi vanligast tittar på är det som heter då FVC, som är då all luft som man kan andas ut, alltså på volym. Axeln här så är det ju liksom hur långt upp som man kommer, forcerade vitalkapaciteten, och på flödevolymkurvan så är det så hur långt ut till höger vid utandningen här kommer FVC. På den här kurvan ska jag också säga så kan man ju liksom se att man också håller ut när flödet gradvis här går ner till noll. Då ser man ju att man har åstadkommit en full utandning på flödevolymkurvan också, så man behöver ju inte den här översta A-kurvan för att se att den här kurvan blir platt här, utan det kan man ju faktiskt också se på den här flödevolymkurvan. Det andra vi mäter är FV1, alltså hur mycket luft man kan andas ut på första sekunden. Och det är ju väldigt lätt att se på den översta kurvan här. Va? Här är en sekund. Och då är det 3 liter ungefär. Va? Men på B-kurvan här så kan man ju inte se sekunderna någonstans, och den finns ju inte med här. Utan då får vi lita på att datorn själv bestämmer var FV1 är någonstans. Men 3 liter är väl här då, så att på en sekund har man väl hunnit blåsa hit då, ungefär så att säga. Och när man kommer till tolkning och sådär, så har ju den här kvoten mellan FV1 och FVC, alltså andas ut den första sekunden jämfört med hela lungvolymen, då FVV genom FVC, eller FVV-procent har blivit vanlig liksom att utgå ifrån när man då tolkar spirometrier. Och det kan man ju liksom generellt säga att kvoten FVV genom FVC, den minskar ju eller blir lägre om man har sån här hängmatteform, för då har man ju andats ut mindre luft på en sekund av totala volymen. Och vad visar då FV1 och de här värdena? Ja, det är ju inte jätteenkelt att förklara. För den här bilden som jag klistrat in här, A och B, det här är ju ett luftrör i lungan. Då, och det är samma ställe i lungan. Ni ser att de är olika tjocka här. Det är precis samma A i samma ställe och B i samma ställe. Men
Den här nere är ju vid volym TLC, alltså vid en stor djup inandning, maximal inandning, så är luftrören ganska tjocka med stor diameter liksom. Men vid utandning, där hos en vanlig frisk människa, så krymper ju luftrören väldigt mycket, va? Lungorna trycks ihop och då trycks luftrören också ihop. Så att det är inte bara liksom slangar och rör i lungorna som är liksom, som man tänker sig som rörmokeri, va? För att andas ut liksom en påse längst ut åt rör, så är det inte liksom, utan hela lungan rör sig, och när man andas in så dras hela lungan isär och luftrören dras isär också. Och det ser vi här på spirometrikurvan här på inandningen, så ökar ju mer man drar isär lungan. Och ju större diametern på luftrören blir, desto större blir ju flödet, inåtflödet här på inandningen. Och sen, ja, sen får man ju inte in mer luft och då slutar ju flödet också så här. Men man får inte max flöde i början på inandningen, och det är ju för att man börjar ju här liksom, där det är ganska trångt i luftrören. Utan max flöde är när man liksom har nått lite, fått arbetat upp, dratt ut lungan lite så luftrören blir större. Och det gäller samma sak, ju mer man andas ut, desto smalare blir luftrören och desto svårare att få ut det. Så att, och det här är ju sånt som hur mycket luftrören rör sig och sånt där, det påverkas ju av sjukdom och liksom lung, eller vad säger vi, bindväven då, eller lungköttet mellan, om man säger alveolerna, så här hur... Om man har väldigt stela eller lungor som har drabbats av någon sjukdom, då fungerar ju det här sämre och luftrören kollapsar ihop lättare och så. Så det finns ju förenklingar när det gäller hur man tolkar, liksom, men just exakt de fysiologiska mekanismerna bakom är ju, jag tror det är viktigt att tänka liksom, att lungorna faktiskt är dynamiska luftrör som rör sig hela tiden med andningen. Det var kanske mer intresse, men ingenting som man måste fördjupa sig i. Det vanligaste värdet vi tittar på är det här FEV1. Och det är ett väldigt stabilt biologiskt värde som har bra, en stark relation till ålder och även livslängd. Man ser här, man toppar ju här. Oj, nu ska vi se. Toppar ju lungfunktionen någonstans här vid drygt 20 års ålder. Va? Här är ålder på x-axeln och FEV1 ökar upp till ungefär 20-25 års ålder. Sen går det sakta utför resten av livet då, tills man inte behöver lungorna längre då, så att säga. Sen om man röker eller har en lungsjukdom så kan det ju naturligtvis gå ner snabbare. Va? Men spridningen är ju jättestor här, va? Så att om du är 20 år så kan du ju ha ett normalvärde här på 3,6 liter. Eller du kan ha ett värde på 5,5 liter som också är helt normalt. Så att det här med referensvärden och normalvärden är ju inte så himla lätt. Va? Vi brukar ju då, av tradition så brukar vi ange... Att vi säger då liksom att 80% av normalvärdet, alltså om vi tänker här att det är 4,5, 80% av 4,5 är väl ungefär 3,6, så att det stämmer ju ganska bra då, att det är ungefär som är normalt. Men det är ju också, det beror ju på spridningen, så att om man är yngre så är det ju väldigt liten spridning, och ju äldre man blir desto, så är det ganska stor spridning på 80% av 3 liter är ju 2,4 liter, och ja, det stämmer också ganska bra. Det vi kommer använda mer, och med det här kommer från en europeisk publikation här, referensen här nere, ni vill fördjupa er i det, det är ganska bra liksom, genom sammanfattning av spirometri, och den är uppdaterad 2022. Så kommer man att titta på det här med Z-score, alltså som är antal Z-score från medianen. Och då kommer man också prata om det här som heter övre normalgränsen och lägre normalgränsen. Upper limit of normal står ULN för, och LNN står för lower limit of normal. Och då kommer man att prata om
percentiler. Så att lower limit of normal är femte percentilen, det vill säga att bara 5% ligger under här, under den här sträckade linjen. Och då ska man inte förväxla percentilerna med procent predikterat, va? Så att det är liksom två olika saker då. Men generellt så säger vi att ungefär 80-120% av FV1 är det normala värdet. Och när vi tolkar kurvor då, så är det ju det viktigaste är ju att vi ser att överhuvudtaget att kurvan går att tolka, va? Och det här görs ju automatiskt i en del spirometrisystem som säger till. Men det här är ju ganska basalt och det här tror jag att ni kan. Så att här till höger så är den första gröna kurvan här är ju grön för att den är godkänd. Här är en patient som då hostar på vägen ut och blir så hackigt. Och då får man ju falska värden då. För att efter en host så stänger man igen glottis och då ökar ju flödet efter, så att man får ju liksom fel värden. Och här är en som inte riktigt andas ut tillräckligt länge, va? Det ser ni här, utan här ska man liksom fortsätta ut för att få en bra FVC. Och den sista här är bara en som inte riktigt orkar ta i. Och antingen så är man ju då muskelsvag eller har någon sån sjukdom, eller så är man helt ointresserad och vill helst vara någon annanstans än att sitta och göra en spirometri då, när det ser ut så här. En del tonåringar kan vara så där ibland. Vår klinik i alla fall. Så här kan en spirometrikurva se ut då. Och då ser ni att det här, ja, om den patienten som har hållit ut bra, det är liksom flödet går ganska sakta ner och håller ut. Det här kommer ju från Asthma Junior spirometern, och den godkänner ju bara om en spirometri om patienten har haft något lågt flöde i slutet, så att säga. Det är inbyggt i den spirometern. Och normalt gör man 3 undersökningar och väljer ut den bästa. Va, som har, den bästa är den som har högst FV1 plus FVC tillsammans. Och då tittar vi på, här får vi då procent av förväntat värde. Och referensvärdet står här nere då. Så att i det bästa testet så blåser patienten då FV1 på 3,44 liter. Och det syns ju som sagt inte var 3,44 liter är någonstans här riktigt, va? Det är ju såklart, men det är då av 3,38 så är det 102%. FVC kan vi ju se här att den är, hamnar här ute. Det är ju hela antalet liter här som hela utandningen är, och den är 4,02, så det är också utifrån referensvärdet som är 3,93 för den här patienten utifrån ålder och längd. Så blir det 102%. Och sen så brukar vi ju titta på den här kvoten, va? FV1 genom FVC. Och där är ju då referensvärdet 0,86 för den här patienten. Och det är precis det som den har blåst. Så det är 100% av referensvärdet. Här blir det ibland svårt, för att en del spirometriprogram presenterar den här kvoten som är procent. Då står det så här 86% istället här. Och när referensvärdet också är procent, så blir det ju då ett förväntat procentvärde som också är 86%. Och sen blir det ett procent av procenten. Och då blir det ju, kan man ju lätt snurra till och kan bli svårt då. Att man förväxlar de där procentvärdena. Så att 0,86 är ganska tydligt att det är kvoten. Alltså FV1 delat med FVC. Men ibland står det 86% istället för 0,86. Men det är ju helt normalt då. Här är en patient som är mer obstruktiv. Och hur ser vi det då? Ja, det här är en annan patient som är mindre
Men här ser vi då att FEV1 är 74% av förväntat värde och FVC 2,34 som är 92% av förväntat värde. Så FEV1 är ju procentuellt lite sämre än FVC. Och det påverkar ju kvoten då som blir 0,69 eller 69% står det ju då ibland. Men 0,69 när kvoten egentligen ska vara 0,86. Och då är kvoten låg. Va? Och när kvoten är låg, det är för att det är en sån här hängmatta då. Och då ser vi patienten som obstruktiv. Och då brukar vi göra en sån här eller bronkdilatationstest, säger vi numera. Va? Här är en annan patient som är först obstruktiv och så gör vi bronkdilatationstest. Det vill säga ger luftrörsvidgande behandling, inhalation, och så gör om testet. Jag ska titta lite mer på det sen. Men test A är ju före. Då är FEV1 1,56 som är 76% av förväntat värde och sen stiger FEV1 till 1,93 som är 95% av förväntat värde. Så, och stigningen då, eller ökningen av FEV1 är 0,37. Och då är det ju eller alltså ökningen 24%. Och man ser ju också att kvoten förändras här va? Från 0,66 till 0,80, så kvoten stiger ju för att det blir mindre hängmatteform. Och för att ett sånt här eller bronkdilatationstest ska vara positivt så säger man att man ska öka då. Det är lite olika va? Men för barn brukar vi säga 10%, vuxna 12% så, och sen ska det vara mer än 0,2 liter va? Eller 2 deciliter säger vi också. Och sen är det lite olika, precis, det var kvoten som vi skulle säga på, men sen är det lite olika hur vi gör de här testen då och vad är liksom, vad är hela syftet då med undersökningar? Ibland så vill vi se vad som händer om patienten står på astmabehandling, så ofta står man ju på kombinationspreparat nu med långtidsverkande luftrörsvidgande och egentligen då så kan man göra undersökningen, så ska man ju då sätta ut och inte ta sin långtidsverkande luftrörsvidgande i 24 timmar innan. Det här har ju de flesta lokala riktlinjer och ibland så är det lite olika. Ibland är det 16 timmar, ibland 24, ibland är det 2 dagar och sådär. Men 24 timmar är det som är liksom internationellt accepterat. Och kortverkande luftrörsvidgande, alltså SABA, de här luftrörsvidgande ska vara 8 timmar som man inte ska ta det. Men sen är ju frågan, är det liksom för en diagnos? Och vill man ha astmadiagnos, ja men då är för att få en astmadiagnos är ju ett positivt bronkdilatationstest är ju diagnostiskt. Och en del som idrottar, de behöver ju det då, ett sånt test för att kunna, till exempel för att kunna få en intyg för att de ska få ha sin astmamedicin vid träning och sådär. Så att då vid astma använder vi det ofta som diagnostiskt test. Men sen kan det ju vara också, vi tänker ju också att vi kan ju också ha det liksom som behandlingstest. Så att man tänker att ja, men den här patienten som står på sin behandling med ofta då med kombinationspreparat vill vi ju att den ska vara så välbehandlad som möjligt. Och då tänker vi att ja, men då kanske det är bra att den här patienten faktiskt tar sin medicin som vanligt för att se om det finns någon reversibilitet kvar efter liksom med den behandlingen som patienten står på. Den kanske inte räcker den behandlingen, och är det så att patienten då är reversibel fast de har tagit behandling på morgonen, ja, men då kanske man ska ha ännu mer eller ändra behandlingen då. Om man letar efter KOL och sånt där, ja, men då ska man ju alltid göra bronkdilatationstest för att det är utifrån det man sätter diagnosen.
Och om man då ska liksom göra det här liksom som ett litet flädesschema, en liten förenkling av spirometritolkning, så är det lättast då om man utgår från kvoten då som FV genom FVC. Om den är normal, det här som vi pratar om 0,8 eller 80% så att säga, om det ligger inom normalområdet och det inte finns någon hängmatteform, då tittar vi på FVC. Om FVC, alltså hela lungvolymen, också är normal, då är det en normal spirometri. Är det inte någon hängmatteform, alltså normal kvot, och FVC är lågt, inte normalt, då är det ju, kan det vara så att det finns en restriktiv sjukdom. Då har man som en liten kurva, fast den är, ser normal ut, fast den är liten då, med lågt FVC. Men då behöver man ofta göra en sån här statisk spirometri som tittar på fullständiga lungvolymer för att ställa den diagnosen. Om man inte har normal kvot, alltså sån här hängmatteform på kurvan, då är, tittar vi på FVC, och är det normalt, alltså man har normal stora lungor med hängmatteform, då är man ju obstruktiv. Som astma eller KOL så att säga. Och då kan man ju behöva göra sån här bronkdilatationstest. Men är FVC inte normalt, alltså att det är lågt, det gör vi ofta också bronkdilatationstest, men för att se om FVC ökar. Men då behöver vi också gå vidare oftast och göra en sån här statisk spirometri. Så det här är en liten, kan man säga, lat hund då för att tolka spirometrierna, om man har en bra spirometrikurva att utgå ifrån då. Nu blir det lite quiz. Och om ni skannar den här med mobilkamerorna, så ska ni få, får ni ett gäng kurvor som ni ska först ska klicka i vilka som är restriktiva och sen vilka som är obstruktiva. Och det kan vara flera som är rätt svar. Ja, men bra. De flesta har ju prickat in helt rätt kurva 4 där. För att vara helt tydliga så har vi ju inte svaret. Eftersom vi vet ju inte helt säkert, eftersom vi inte vet vad normalvärdet för FVC är. Men ett tips är ju då, om man ska titta restriktiv, då ska man ju ha lågt FVC. Och det här ser ut som en normal kurva. Den här är obstruktiv, men den har en ganska högt FVC också. Den som står ut med lågt FVC, det är kurva 4 här. Så att det är helt rätt. Den har bara en liter drygt FVC. Och kurva 7, nej vad säger, kurva 6, förlåt. Det är 4 som har svarat på kurva 6. Nej, det är kurva 6. Och kurva 7 har också ganska låg FVC då. Men också väldigt obstruktivt utseende. Men 4 är, vi hade en fråga om obstruktiva också. Jag ska se om vi kan backa tillbaka till. Vi ska se, gör så här. Så får ni facit på en gång här. Kurva 1 är normal. Normal form. Och den här patienten som har förväntat FVC på drygt 4 liter. Med lite hängmatteform här va, så är det mild obstruktivitet, och det här är kraftigt uttalad obstruktivitet på kurva 3. Kurva 4 är ett speciellt mönster som är bra att känna till, och det är ju sån här, det är en ganska normal spirometrikurva. Men på inandningen så blir det problem mitt i här. Man får en sån här bifasisk inandningskurva. Det ser vi ofta hos patienter som har sån här, vi kallar det för variabelt extratorakalt hinder då, eller det heter ju sån här ALO, exercised induced laryngobstruktion, alltså, som patienter som får plötsligt får svårt att andas vid träning, får svårt att andas in, och det låser sig runt stämbanden. Och då får de en sån där inandningskurva som det tar stopp mitt i.
den är viktig att känna igen. Särskilt hos astmatiker som ibland får jättemycket astmabehandling. För de får jobbigt då, och när de anstränger sig eller helt plötsligt får jobbigt att andas. Men då är det egentligen det här de har. Och femman är också viktig att känna igen. Där det liksom tar, det är liksom så här en platå på både inandningen och en platå på utandningen. Och då, det är då något centralt luftvägshinder. Va? Till exempel en kärlring eller någonting som är stopp inne i bröstkorgen som gör en förträngning av luftröret. Den restriktiva kurvan är ju då nummer 6 här. Lungvolymen är liten, FVC är liten va? Jämfört med de här som är 4,5 liter här, drygt 4 liter, så är den här bara 1 liter. Och här en blandning mellan, här en patient som är både obstruktiv, alltså hängmatteformen, och restriktiv. Och då tycker man så här, frågan är så här, men varför är den här då bara restriktiv? Den ser ut att ha lite hängmatteform också. Ja, jo absolut, men den här ofta har restriktiva patienter, för den luften som kommer man andas ut först är ju rätt bra. De finns ju från de stora luftvägarna. Och där finns ju ingen sjukdom hos restriktiva patienter, utan restriktiva sjukdomar sitter ju liksom längre ut i lungorna. Så att ofta så får man ganska bra från, alltså luften från näsan och svalget och centrala trakea och sånt där som man skjutsar ut först. Och sen kommer den lilla kurvan liksom. Så det är inte alltid lätt att se. Ibland så får man perfekta så här små kurvor som restriktiva patienter har. Men ibland så ser det ut så här också med mycket luft från övre luftvägarna. Nu blir det patientfall och det gäller nu Olle som är 13, snart 14 om han är född 2008 och han är född vecka 34 som är lite för tidigt då, men mådde bra när natalt, han hade syrgas en stund, några veckor. Nu har han haft upprepade kontakter med sjukvården och blivit remitterade till oss. Han har ingen ärflighet för allergier och ingen som röker hemma och han är normalviktig. Men han har haft pollenallergi de senaste 5 åren med rinit, alltså rinner från näsan på pollensäsongen. Då tar han Aerius. Han är... spela fotboll, men han tycker det är jobbigt att springa länge, det kan bli slem och han får det jobbigt. Och han får också långvarig hosta i samband med infektioner. Han hostar ibland nattetid utanför infektioner också. Och han gör en akt och får 20 poäng. Mest för avdrag med nattliga besvär. Sen har han ingen luftrörsvidgande. Så att där har han inte tagit någon extra av den. Han gör ett bronkdilatationstest. Och då har han bra FEV1. Till att börja med. Och 3,02 som är precis 100% av förväntat värde. Och sen stiger det till 3,19 som är 106% av förväntat värde. Och man ser också att kvoten stiger från 0,81 till 0,84. Så skillnaden då är 0,17 liter. Det är 6% förbättring då. Nu ska vi försöka oss på att sammanfatta först, sen blir det quiz. Vi har ju då en patient som har prematurfödd, har allergier med rinit och hostar på natten. Och han 6% reversibilitet är ju inte signifikant, va? Och när man tittar på de mittexpiratoriska flödena, FEF 25-75, så ökar han 15%. Det är ingenting som vi har pratat så mycket om. De här
mitt expiratoriska flöde. En del säger att ja, men det är jättebra för att titta på små luftvägar och sådär. Ja, det kan det vara, men det är också jättestor variation i dem, och det beror jättemycket på hur bra man är på att medverka för att titta på de här värdena. Och därför finns det väl inga riktiga rekommendationer för den här. Men man ser ju också att det är så pass en 15% ökning motsvarar ungefär, alltså det är ungefär, det skulle vi inte säga är signifikant. Tycker vi att man ska upp i en ökning av flödet mot slutet, alltså av utandningen, ja, men då vill vi kanske se ett ännu högre värde där. Men där lägger man olika mycket betydelse i det, men det är svårtolkat om man bara har enstaka värden. Men vad blir nästa steg då? Vad ska vi göra med den här patienten? Nu kom den. Då är det dags att skanna igen här då. Hoppas att det fungerar bra den här gången. Så finns det lite alternativ vad ni skulle vilja göra med den här patienten då. Se om vi får några svar. Bra, nej, men det är ju jättekul. De flesta tycker ju PEF-utredning, och det är ju det man ska göra enligt riktlinjerna. Så det är ju bra val. Provbehandling är ju ett alternativ, absolut. Med en nytt bronkdilatationstest. Han har ju ganska mycket symptom, och har man inte möjlighet att göra en astmatjunnerutredning eller en PEF-kurva, så skulle en provbehandling med nytt test absolut rimligt. Och då är det astmabehandling som vi tänker då. Ansträngningsprovokation kan ju, är ju också helt rätt tänkt, för det är ju vid ansträngning som man har sina besvär. Och det är bra att ingen vill remittera honom, för att han är ju inte ens provbehandlad än, så att säga. Astmadiagnos, det är lite tidigt att ställa en astmadiagnos även om vi fortsatt misstänker det. Enligt den nya GINA-behandlingsrekommendationerna och även det som kommer att komma från svenska läkemedelsverket, så vill vi ju inte att man ordinerar luftrörsvidgande bara till patienter utan att ordinera någon annan astmabehandling, för att det som kan hända då är att man liksom döljer, man behandlar ju bara obstruktiviteten tillfälligt utan att behandla astman, och det kan faktiskt göra att astman blir sämre, för det finns en liten tillvänjningseffekt också av luftrörsvidgande. Så att, och det har faktiskt varit några patienter som har blivit riktigt dåliga med och akut, och av att de bara har använt sin kortverkande luftrörsvidgande. Speciellt i USA där patienterna måste betala själva hela läkemedelskostnaden ofta, och då är ju den blåa luftrörsvidgande kortverkande är ju den billigaste inhalatorn, så att den används ju mycket, och då har det faktiskt dött patienter, ganska många i USA, och därför är det, har man liksom bestämt att man ska inte behandla astma utan att ha en grundbehandling. Ja, så den 2 veckors PEF-mätningen ser ut så här. Olle, och det är ganska hög variabilitet. Man säger att det finns en dygnsvariabilitet som är över 10% här, vissa dagar upp till 20%. Och han har också markerat symptom ibland här och visar att han har hosta och andningsbesvär vid träning och så. Det här är bara för att visa att man kan, om man gör samma mätperiod med FEV1, så blir det ungefär samma värden faktiskt. Så att det spelar inte så mycket, så stor roll om man använder PEF eller FEV1 för att följa variabiliteten i astma. Då. Så
Han kommer, Olle, och han har riskfaktorer för astma och symptom. Vårt bronkdilatationstest som oftare gör i vila visar ju ingen signifikant liksom reversibilitet. Och så får han göra PEF-mätning över 2 veckor med en dygnsvariabilitet som är över 13%. Och då sätter vi in honom på en behandlingsplan med uppföljning då. Och bara för att redovisa så här såg det ut då för honom. Först fick han en behandlingsplan här. Nu var det, hade han lite pollenproblem trodde vi, men det visade sig att det faktiskt drog iväg och fortsatte ha besvär och han hade någon liten försämring i lungfunktionen här mot juli, så att då fick han faktiskt en ny behandlingsplan här sista juli. Då blev han mycket bättre med lite mer behandling. Då var det inte pollensäsong här men heller, så att det kan ju hjälpa till också. Men en upptrappning av behandling gjorde att han faktiskt mådde bättre. Bra. Det var det som jag hade att säga. Vi stannar kvar en stund för frågor då. Fråga ett här. Sensitivitet och specificitet på bronkdilatationstest. Ja, sensitivitet och specificitet är ju statistiska begrepp sådär. Det är ju, jag kan faktiskt inte svara på det på rak arm, men känsligheten är ju, om man jämför med astmadiagnos så är den ju ganska låg, om vi säger. Sen specificiteten, alltså om man har ett positivt bronkdilatationstest, alltså har den här förbättringen, ja men då kan vi ju ställa en diagnos oftast med det. Sen finns det ju en del patienter som faktiskt har, eller en del som människor som har helt naturligt ganska stor förbättring med luftrörsvidgande. Men det är ju den här förändringen som krävs för att kunna ställa astmadiagnosen. Men det är väl klart att en patient som Olle som har en problem vid ansträngning och försämras i sin FEV1 vid ansträngning kanske inte har ett positivt bronkdilatationstest i just den miljön på kliniken. Så är det ju absolut. Sen en fråga, hur ser kurvan ut med trakeobronk malasi? Och malasi är ju när luftvägsbrosket är svagt, va? Så man har en sladdriga, lite mjukare luftrör. Det är lite likt den här ALO-kurvan, att man kan få vid inandning så kan luftflödet begränsas. Men också faktiskt på utandning. Och det är lite beror på var det här luftröret som man sitter, va? Sitter det liksom inne i bröstkorgen, då dras ju lungorna isär. Så att då ser den biten av kurvan ganska bra ut på inandningen, men på utandningen och du har lite mjuka luftrör så trycks ju luftrören ihop och då blir utandningen sämre. Men det kan bli lite hackig utandning ofta just för att luftrören är mjuka, då kan det bli lite så här, lite som hosta. Och då har de ju ofta den här skällande hostan som man kan höra som kallas då malasihosta eller så. Men sitter det högre upp, ja men då blir det främst problem på inandningen, men på utandningen så trycks ju luften ut och då brukar de inte ha lika mycket problem på utandningen om malasin sitter liksom utanför bröstkorgen, alltså i halsen eller högre. Vi har också en fråga på skulle du
avbryta utredningen tidigt när du ser att han har över 12% och 200 ml reversibilitet på FEV1 vid ett tidigt tillfälle för att förkorta ner processen. Ja, det handlar ju om kliniken. Just den här patienten, Olle, har ju rätt mycket symptom och en bild som talar för väldigt tydligt för astma. Det är ju, vi vill ju gärna ha de här förändringarna i lungfunktion och sådär, men har man allergi och har en tydlig anamnes, så även om hans variabilitet skulle var liksom nere på 8-9% och han fortsätter att ha symptom, så är ju frågan om man inte skulle ändå vilja provbehandla honom för att se om man kan ändra hans liksom variabilitet. Men då måste man ju utvärdera det noggrant, såklart. Men det är ju också sådär att just den här utredningsperioden krävs ju 2 veckor för att kunna ställa diagnosen och verkligen ha den, till skillnad från liksom en klinisk utvärdering när man vill testa och se, ja men den här mår bättre av behandling, ja men är det så att jag måste skriva ett intyg för att han tränar fotboll på hög nivå och ska vara med i ett lag som spelar utomlands eller något sånt där, då kanske, och han måste ha ett intyg att han ska ha sin astmabehandling, ja men då måste jag ju ha den där 2 veckors utvärderingen och kunna dokumentera det. Ja, men tack för att det var så många som kunde vara med. Och som sagt, ni får jättegärna mejla frågor efteråt också om ni har något mer. Så kan vi höra av oss om ni har några andra frågor kring astmatunus, så får ni höra av er också till Johanna.